Tjena, nu är vi på gång. Är vi laddade? Jag är laddad till 1000. Både jag och Jocke. Är du redo Jocke också eller? Vet du? Ja, vi får på din mic också. Ja. Ja, det ska bli riktigt kul det här. Nu kör vi så det ryker. Vi börjar lite halvsoft idag tror jag. Lite country som vi säger i Trollhättan. Nu är vi igång. Fy fan vad kul. Det är att de skriver som tusan där ser jag här. Och Maria Torsellin, ja. Det är många inne. Vi måste ju börja med att gratulera Barbro Bjurbäck som idag firar ettårig bröllopsdag. Det hann jag faktiskt att se här. Ja. Nere i Alanya i Turkiet också. Det är ju fantastiskt. Du är lika varmt här idag som förmodligen var där då. Ja, förmodligen. Ja, vi kör vidare. Jag har en liten favoritlåt, eller jag och min fru har Ingra, vi har den här som lite favoritlåt faktiskt. Så den tar jag för dig idag, Ingra. Och alla andra gillar den här givetvis. Thank you.
sun goes down alone. I'm driving by your house, though I know you're not home. I can see you, the brown skin shining in the sun. Put your hair, come back, sundown. Bli varm och god. Oh, hoppas ni har det trevligt. Madeleine är inne och Jonas är och Shane, och det är kul. Sätterblad och massa roliga. Och Nicky från Mariestad är här. Det är kul. Och Rigland vill höra Toto igen. Du ska få höra Toto, säger Rigland. Min kära Rigland som gör alla mina underbart fina, underbart bra bakgrunder. Det är riktigt bra. Det ska du ha cred, Rigland. Peter Rigland, han har sitt Just Nu-band där de gör Thomas Ledin-covers. Ja, vi får väl rocka på lite nu så vi... Det är väl, ni vet också som vanligt, ni tar era bilder och ni hashtaggar dem med Thomas Livestream, så hamnar de på... Samma, ja det står det i rutan, ja. Så hamnar de på samma ställe så kan man samla ihop lite bilder och lägga upp sen. Det är jättekul. Men som sagt, vi kör så dryker nu. Nu tycker jag vi ökar tempot. Something I can.
Kaj ballat ur totalt. Han skriker efter Delilah. Jag löser inte den, Kaj. Då får man, när man kör på fallens dagar eller något, när man kör på i tältet, då vågar jag kanske köra, men jag vågar inte det nu. Jag fixar inte den så pass bra. Ja, vi får ta någon sån här. Det är riktigt trubadurlåt får vi ta idag, tror jag. Nu stänger jag av dig igen, Jocke. Så, det här är väl en klassiker om något. Det här, själva bandet. Det finns inte en trubadur som inte har kört. Jag tror inte det finns någon trubadur som inte har kört Creedence. Men då tar vi väl in också då. Tjena Annette och Kaj, ja. Tycker du om dig med Kaj? Rolling, rolling, rolling on the river. I said rolling, rolling. A good job in the city, working for the man every night and day, and I never lost one minute of sleeping. Hello, Björn. I have been big wheels keep on turning, proud Mary keep on burning. I said wrong. We'll be right back.
Staffan. Jag snubblar på pedalerna här. Pedalerna? Ja, det är... På god trollade dialekt. Det finns ju en del att välja på golvet. Tack så mycket. Fy fan vad roligt det här är. Men det är ganska varmt här. Ja, det... Det trodde ju våra kära Kai att det måste vara ett stort rum, men det är ett väldigt litet rum, så det blir skitvarmt här inne. Ja. Nu tror jag vi ska byta lite stil här faktiskt. Då är det frågan, ja, nu är det så här. Jag vet att min kära svåger och svägerska Patrik och Maria Marre och Nadja och Jonas sitter i Tjuvkil och partar. Så nu tänkte jag att ni ska få en liten uppgift idag faktiskt. För jag vill att ni tar nu, när jag kör nästa låt nu, så vill jag att ni kör en turtle spin around, och så vill jag att ni lägger upp det och hashtaggar Thomas Livestream. Det är fräckt. En riktig turtle spin around. Så det här kör jag för er. Yeah.
Jädras. Ja, nu är det på. Ja, du är live på Tånga Hed. Jag vet inte, är det i Vårgård eller var ligger det någonstans? Ingen aning. Nej, vi säger det. Ja, ja, det är bra. Nu är du live i alla fall. Och Hed är live också. Hed är live överallt. Får jag ta en ny låt idag? Eller en ny låt för mig som jag har repat och repat nu i två veckor. Tack. Det ska vi göra faktiskt. Som sagt, det är Riglan som har gjort de mest snygga bakgrunderna. Och jag och Ingela har lagt lite kör till och med på. Jonas Janosja, det var lite kul kommentar. Vad blank du är i pannan. I det här lilla rummet så blir det rätt varmt kan jag säga. Du har inget jokare? Nej. Hehe. Det är mycket kommentarer. Thomas Bridsell vill att du ska köra något så de kan bugga, men det är bara att köra på, eller? Man kan bugga till allt, Thomas. Ja. Det går. Och hela Östragård sitter hemma, halva Östragård sitter hemma hos Tina Svensson. Jag trodde du hade in det. Nej. Nej, det är en klass 3 där, så det är lugnt. Nej, jag skojar. Det här tycker jag är lite rolig låt. Nu får jag läsa lite innan det är till texten, för det här kan jag inte hundra i textmässigt. Det får ni stå ut med. Loving you, is it the right thing to do? Can I ever change things that I feel? If I could, maybe I'd give you my world. How can I, when you don't take me from me? You can go your own way, go your own way. You can call it another lonely day. You can go your own way.
Nu får du säga hej till O'Learys. Du är live där nu. Jag är live på O'Learys. Ja, det var lite kul. Hej hela O'Learys. Får jag försöka sjunga lite mindre surt där då? Fy fan. Skitsamma. Det blir vad det blir. Åh, tack Heidi. Det här blir en god version. Vi pratar mer sen, Heidi. My friend. Ja, det är kul. Vad ska vi köra nu då, Jocke? Ja. Vi kan ju inte avslöja allt. Nej, vi får hålla lite på vissa grejer. Ja, tror det va. Sen såg jag faktiskt att vår kära Tony Björklund, han ville höra Long Train Running. Den kanske vi kan plocka fram. Men jag tror vi ska ha något mer rockigt till först innan. Glenn Thompson har den bästa kommentaren hit i alla fall. Vilken var det då? Detta är bättre än raketost. Fan, smakar, är det bättre än den hushållsost jag brukar köra? Jag vet inte. Det är K-märkt i alla fall. Ja, det är bra. Det är bra, Glenn. Jag måste ju ta en låt till för Eidi faktiskt. För Eidi brukar jag ta. Jävla Björn, du ska få igen sen. Det här är för dig, Eidi. We're never gonna survive. Oh,
den var en värd idé. Ja, det var han faktiskt. Det är svinbra. Jo, nu tänker jag faktiskt att vi ska göra så här, tänker jag. Det ska bli kul att se. Vissa gamla låtar får man ju damma av som man inte har spelat på väldigt länge. Och det här är en sån låt. Det kan gå hur som helst. Så att den här personen, han har tjatat om det här varje gång, så nu kör vi den. Både José och Jonas. Ja, Thomas Blitzell. Han har skrivit en liten grej här som jag tycker vi ska lyckönska Magnus och Josefina. Ja, det var ju det bröllopet jag skulle spela på. Imorgon gifter hon sig. Ja, det är så. Ja. Det blir ett litet bröllop ändå, men ja. Vi får ta en fest sen och jag kommer att spela lite för er. Så grattis. Grattis på er båda två. Nu är vi ändå igång. Vi fryser igen. Det är så kallt. Stackars barn. Snart blir det varmt. Vi fryser igen. Det är så kallt. Stackars barn. Snart blir det varmt. Jag läser vad Dennis har skrivit här. Ja, det blir 800 grader. Du, lita på mig, du kan lita på mig. Ja, det är bra. Nu kör vi. Men den tar våra liv.
Du jävlar, det är så bjannfådd, Jocke. Det är fan 800 grader där inne. Ja, det får man nog säga. Minst. Hur har du med vatten? Ja, det är lugnt. Det är bra. Ja, glöm inte att dricka varannan öl. Skål på er allihopa. Hör jag ett riktigt skål ute i stugorna. Och jag hoppas att ni... Oh, skål. Jag hoppas nu att ni tar mycket bilder som vanligt och hashtaggar det här. Står där i rutan. Vad händer nu? Ja. Nu försöker de ringa igen via... Kryssa ner det. Via Messenger, det är inte så länge nu kanske. Nu stänger jag av där, Jocke, igen. Nu tänkte jag faktiskt så här. Jag har en låt till. Som jag tänkte jag skulle köra. Som jag inte har kört. Som är premiär idag faktiskt. Och den här vill jag spela speciellt för min kära svåger och svägerska Lenita och Micke. Den här är för er. Oh,
herre jävlar. Den är för er, Lenita och Micke. Vi har ju våran gode kompis, gamle gode Bosse är med från Linköping nu. Du skulle varit inne tidigare, Bosse, jag körde ett tars då. Det var ju bara för han egentligen. Ja, två till i och för sig. Bosse, skruven, gott att se dig. I flödet. Fan, det känns som vi har lite tempo idag faktiskt. Känns det som ja. I alla fall. Jo, det gör det, det gör det. Vi ska inte ta en lugn låt bara för det. Nej. Henke Kjellberg från Vänersborg, den gamla hårdrockaren. Han vill ju ha det hårdaste du kan. Så jag sa att det blir en guldbruna ögon för han. Och det är väl det hårdaste nästan. Eller? Ja, det blir inte Pamela med Toto heller, Henke. Det blir det inte. Tack bästa Linita. Nej, vi tar den här. Det är här som vi ska klappa händer fort som fan. Slå mig hårt i ansiktet så får jag känna att jag lever. Skjut mig här och nu för nu kan jag dö. Slå mig hårt i ansiktet så jag får känna att jag lever. Här och nu, för nu kan jag dö. Du får göra vad du vill, göra allt och lite till. Du får göra vad du vill med mig ikväll. Huvud ner i asfalten, så jag får känna att jag lever. Vem på stan med elden inom. Satan. Så kan vi stänga av det där. Jävla långt outro det var på den låten.
det någon rolig joke eller? Ja, Glenn Thompson igen, vet du. Han vill höra Chesney Hawks. Ja, det var den. I am the one and only. Det fick du, Glenn. Nu får du gärna prata lite. Jag ska leta fram en låt till Tony Björklund här, tänkte jag. Jaha. Det är väldigt, väldigt många som tycker det här är den absolut bästa livestreamen du har gjort. Ja, vad roligt. Och det är skitkul och tempot är ju svinbra. Ja, det känns som jag har... Men det har aldrig varit så här varmt som det har varit någon gång. Eller det kanske det. Vi saknar värmen. Ja. Ja, det är varmt kan jag säga. Eller vi går in i bastun. Ja, det har jag i och för sig, men den får vi inte plats i. Nej. Vilken jävla version är det då? Vilken jävla version är det? Ja, det var lite wild and crazy. Nej, den är det. Kör bara. Är du klar eller? Nej. Jo, snart. Nu är jag snart klar. Nu är jag snart klar. Så. Tony, nu fick jag jobba fram den låten till dig här. Fimpa min mick. Tony Björklund, nu vill jag se en bild när jag kör den här låten för dig, så vill jag se en bild när du står på bordet som vanligt och hashtagga som vanligt Thomas Livestream. Det vill jag se, Tony, för dig. Nej! En fin version, skitsamma. Nej, det är rätt. Herregud, det frästar på. Ska vi ha lite hårdrock idag? Eller lite 80-tals hårdrock kanske vi ska ha idag, va? Det ska vi alltid ha, det får säga. Hårdrock, jag köpa. Hårdrock är bra. Det är bäst. Ja, vi
Fan, jag kör på nu så jag går med och skåla. Skål på er allihopa hemma i sofforna och väl hoppas ni står och hoppar och tjoar. Skål på er. Jag vill inte säga vad jag är, men spela in the I'm on fire med brusan. Nu sitter jag säkert på Oleris och smygtittar. Nej då. Vi får se, kanske. Jesus. Nu är det varmt igen. Skål på er. Som sagt, skål på er. Hur ligger vi till? Är det bra? Jo, det känns bra. Ja. Det känns jättebra. Jag hoppas det känns bra för er hemma också. Det är så roligt. Det är lätt att fastna er alla i alla kommentarer här. Jag fick en kommentar faktiskt som jag ska ta upp. Som jag hoppas inte. Jag tror inte Jocke har sett det. Det var någon som skrev det. Kan vi få se Jocke så vi ser hur han ser ut för de som inte har sett honom? Kom nu Jocke. Kom och visa dig nu. Så här ser han ut, min kära sidekick, Jocke Nyvall. Nästan lika varm som du. Prata i micken. Nästan lika varm som du, Thomas. Ja. Jonas, jag har nog skött skrev någonting också. Att jag vill se din svart, svettiga panna, men du har ingen. Nej, du är inte så jävla svettig. Ja, det är bra. Så. Då har vi en låt som jag har spårat lite faktiskt. Vi måste ju ha en ABBA till idag. I've been cheated by you since I don't know when.
does it show again? Så att jag missat att lägga in en låt faktiskt. Dennis Johansen, han har en liten synpunkt här. Han tycker du ska lägga in lite ölhämtar och pissepauser. Det är för mycket tempo alltså, med andra ord. Ja. Ja, jag tar ju en lugn låt i slutet sen. Då får du dricka öl då. Eller du får springa och hämta öl emellan snabbt bara. Det är väl lugnt. Skål på er. Jag får ju hålla mig till sen, ja. Glenn skriver, fan, vad skriver han det för? Vad skriver du det för, Glenn? Raketos är slut. Nu får du prata lite igen om du har något roligt där, för jag måste få fram en låt där. Ja, du. Alla heter Glenn i Göteborg, skriver Ingvar Erlandsson. Våran vän Ulf Gren önskar Ballroom Blitz, men då skriver jag till hans kära sambo Marie att då får han skaffa Facebook först. För det har han inte. Ja, det får du göra, Ulf. Ja, då kanske jag kan köra Sweet. Han är smygtittare, alltså, Ulf Gren. Det är bra. Love you too. Smygtittare. Ja, det man sitter. Nej, då, det ska jag inte säga, för då sitter väl hela Östergård och smygtittar hos Tina, så det ska jag inte säga i och för sig. Nej då, det är kul att du är inne. Fan, jag blir. Ja, Torbjörn Edman, han har förmodligen löst problemet med ölpaus i alla fall. Han flyttar kylskåpet närmare. Det är ju rätt begåvat faktiskt. Den var faktiskt, ja. Den var ju skitbra. Ja. Man kanske skulle investera sådana här litet kylskåp och ha med sig sådär. Kanske man skulle ha på scen. Ser ut som en Marshallförstärkare, fast det är öl. Ölkyl. Så, det var ju faktiskt många jag har sett här. Jag har kikat och jag har sett att det är många som vill höra lite Toto. Det är väl dags för lite Toto nu, tycker jag. I don't know.
Alltid gott med Toto. Oh. Min dator har fått värmeslag här, för det är knappt då. Det händer ingenting. Du fick inte upp så sist då. Den är jag har stängt ner 3 gånger. Att det här programmet drar mycket ström, står det. Det är ju jättemärkt. Jag har aldrig varit med om förut. Men det är klart, det är ett jädra tryck på sidan också. Och vi ska öka trycket nu också faktiskt, tycker jag. Nu har vi sparat. Så kan det bli ibland. Jag har sparat massa låtar. Nu ska vi börja, tycker jag, börja toppa lite faktiskt. Fan, det har ju gått en timme redan och drygt det. Men vi kör väl en stund till väl. Tycker jag. Ja, det är bra, Sara, att du är rockad på terrassen i Torrevieja. Det är bra. Lolo Fröjd skriver att
Jag hatar när jag sjunger med i en låt och så sjunger artisten fel text. Det gjorde jag säkert, Lollo. Jag får bjuda på den i så fall. Ja, det är bra. Då är de ju vakna i alla fall. Det är ju ganska bra. Det är ju, då är de alerta i alla fall. Det är bra. Nu är vi framme, som jag brukar säga när man är ute och spelar. Nu är vi framme vid kvällens kanske sista låt. '80-talets absolut bästa låt. Nu är jag så svettig så den är in i öronen och nästan rinner ur öronen. Ska du ha på micken? Ja, jag vet inte. Min dator har lagt ner i alla fall. Ja, det går att göra ett skit nu. Det är... Fräckt. Ja, det är bra. Jag har ingen platta. Jo, du har en platta där. Ja. Du kan ta min iPad där. Det är lugnt. Hinner vi med någon låt till, eller vad säger ni?
tycker jag. Typ några, en, två, sju. Nej, några till hinner vi. Jag såg att Camille var inne förut också. Jag kanske ska ta din låt också. Fick ni, Camilla? Orkar vi med två låtar till? Ja, jag löser två låtar till. Det är inga problem. Ja, det är bra. Jag har lite vatten kvar. Skål på er. Det har varit en riktigt trevlig... Oh, livestream hittills. Hoppas ni att det är kul, lika kul som jag. Skål!
Måste jag ju re om lite. Det kan jag säga, det är inte varje dag jag spelar akustisk gitarr. Som sagt, men det är lite speciellt idag. Jag har en ny låt till faktiskt idag. Det är så, jag har läst i chatten och vad folk alla har skrivit och sådär. Så det har varit mycket, mycket önskningar om den här låten. Så den tänkte jag faktiskt att jag skulle ta idag. Och så ska jag ta, som tradition, Angel Eyes, min ena låt här som sista. Så. Det här känner igen. Jag var 20 år gammal, hon var en evighet. Hon lärde mig leva och gråta, hon lärde mig allt jag vet. Men folk i stan där jag bodde sa hon var sjuk eller så, att hon var missanpassad, för hon var för stolt för att höra på. Bodde på fel sida älven i en nedlagd mjölkbutik. Var hennes unge älskare som spann i fabrik. Vi brukade åka omkring i hennes dopp 67. Hon sa, vi kör hela natten, men jag vill se var alla vägar tar slut. Låt mig höra den sista gång, spela hennes älsklingssång. Som ett långsamt farväl, spela upp en sorgsen sång med Little Willie John. Brukar kisa och viska, du måste sticka från stan. Är det alla ihåliga, snart är du likadan. Hon sa, vill du gå på lina, så titta inte ner. Titta inte åt sidan, blunda, ta ett steg. Du kan få allt som du önskar, jag är det vad du vill. Men det kostar dig mer än pengar, i kärlek och lite till. Nu vet jag skulden för livet, bär på en tung gammal sten. Men du bränner mig ner mjölkbutiken och älskar i lågornas sken. Hennes mjölkaffär på gården, en nedbrunnen dodge. Där inne ett tomt kuvert. Men efter veckor av tomhet kom ett brev utan avsändad adress. Hon skrev, en del är sig aldrig att gå när allt är som bäst. Hon sa, ditt liv är ditt eget, du äger din tanke och tid. Låt ingen ta dig ifrån dig, för älskling, du är en petit individ. Hon sa att hennes självbevarelse sa till fötterna och gå. Nu var hon långt härifrån, det var allt. Kyssar, puss och hej då. Min själ
sorgsen som är lite weird. Talk to me in your special way. Fy fan, vilken bra låt det är. Tack ska ni ha. Ja, den är ju faktiskt fantastisk. Ja, det är en riktigt bra låt. Jag bara trassla ur mig också. Ja, vi ska ta en låt till idag tycker jag. Och vi har ju lite sånt här, lite tradition att jag kör min låt där, Angel Eyes. Men det roliga är idag faktiskt, jag har ju kört den, de här andra två livestreamarna. Och min kära underbara kamrat Peter Ilan har gjort en ny version. Han började med den för flera år sedan, men nu gjorde han klart den. Så den är lite premiär för den nya versionen på den idag. Den är riktigt bra, den versionen. Det tackar vi för, herr Ilan. Har du något mer innan vi kör sista låten, Jocke? Nej, min dator. Där är jag trött alltså. Så jag tittar och kollar på en annan skärm här. Och det är inte samma flöde, kan jag ju lova. Hackar det oss där, det kan man väl säga. Där är trött. Jag hoppas ni har haft det lika roligt som jag. Och hoppas ni är lika svettiga som jag också. För det har varit riktigt roligt idag. Och jag är dyngsur, kan jag säga. Jag tackar för mig för idag med den här. Det var ju för fan fel låt. Without
Tack ska ni ha för en helt jävla varm och underbar och alla superlativ. Så jävla roligt det har varit idag. Jag kommer tillbaka om några veckor igen. Jag visar mig som vanligt på Facebook och sådär när det blir. Så att vi ses och tack som fan för idag allihopa. Ha det jättegott allihopa. Jag säger som vanligt tack och bock, motorblock. Tack och hej, leverpastej. Hej då.